Vi har några bärande delar i hela Socialdemokraternas valbudskap. Den allra mest bärande delen, det var att den förskräckliga borgerligheten och den hemska högern har sänkt skatterna för de allra rikaste, och man vill fortsätta sänka skatterna för de allra rikaste, och det innebär total katastrof för samhället. Dessutom så vill den förskräckliga högern försämra anställningstryggheten. Den förskräckliga högern vill införa marknadshyror. Nu gör Stefan Löfven allt detta. Det är inte de små saker, fru talman. Det här var ju de bärande delarna i det socialdemokratiska budskapet. Då är min enkla fråga: hur vet vi att det Stefan Löfven säger idag också gäller imorgon? Hur kan vi veta detta, Stefan Löfven? Tack så mycket. Slutreplik. Jag står partiledaren för det parti. För talman, här står partiledaren för det parti som vill inför valet sänka skatterna mest. Vars ekonomiska talsperson i Dagens Industri beskrev väldigt väl hur skatterna ska sänkas mest för de som har mest. Nu står han och klagar här. Socialdemokratin står och kommer att stå för ett arbete. Människor ska i arbete. Det tar den här januariavtalet sikte på. Välfärd, därför att när det går bra för Sverige, då ska det naturligtvis gynna sig för alla. Det är därför vi kan höja pensionerna, det är därför vi skjuter till medel till sjukvården, till skolorna, se till att människor kommer i arbete via utbildning. Tre, det är trygghet. Se till att resurserna till polisen förstärks så att vi kan bekämpa gängbrottsligheten. Fyra, klimat. Vi måste ta oss an klimatomställningen. Den har uppenbarligen inte Sverigedemokraterna något intresse av. Tack så mycket, och då var det replikskiftet avslutat.